Okej, god morgon allihopa. Och välkommen till en ny vlogg. Nu just är klockan 8:12. Och det är tisdag den 20 oktober. Alltså, min skola börjar nu då. 15:15. Men vi har då på distans ännu. Så att, ja, men jag ska då bara ha 2 lektioner idag. Eller jag har kurs. Alltså sen senare 14:45. Men jag tror inte att det kommer bli av för att det är ganska svårt att ha på Zoom. Ja. Men så nu så ska jag bara helt enkelt sätta mig och vara med på skolan. Alltså Storbritannien och Frankrike hade ju varit svåta fiender tidigare i historien. Varit de här 2 stormakterna som har tävlat. Okej, så där nu är klockan 09:43 och ja, jag har då haft 1 timme historia och ja, nu så ska jag då om 2 minuter ha engelska. Men ja, jag var ner i alla fall och hämta en sån här. Så ja, nu kör vi helt enkelt engelska. My subject, mathematics, was invented to give people a glimpse of what's out there coming towards us. Hej. Så nu är klockan då 14:57. Ja, men så jag slutar ju då klockan 11. Men så sovde jag då typ till nu. Men alltså, jag var så himla trött och jag hade som inte sovit mycket i natt. Alltså jag typ sovit, var det typ 5 timmar eller något. Så jag var som sådär, alltså jag kunde som inte se på YouTube, en YouTube-video utan att typ sova halva. Så jag var som sådär, okej, nej, men nu sover jag en stund då för att det är som lika bra. För jag brukar ändå, alltså det är svårt för mig att gå och sova tidigt. Liksom, alltså det är typ sen på natten, kvällen, jag börjar gå igång. Det är då jag börjar göra saker. Så att så var det också när vi hade fysisk skola, att varje dag jag typ kom hem så tog jag en nap. Och sen så började jag göra, för att jag gjorde ändå inget vettigt direkt jag kom hem, för jag var alltid trött. Ja, men så att nu har jag helt enkelt sovit. Men det känns ändå bra. Och sådär. Alltså först hade jag inga planer för idag, men sen så kom jag bara på massa jag måste göra typ. Men alltså, det blir nog bra ändå. Men nu hade jag... Jag lovade pappa i sömnen då han kom in hit när jag sov. Brorsan ska köpa en moped. Så att vi skulle få hämta den. Pappa ska köra hem den. Pappa ska köra moppe. Vad var det? Singsby. Men jag i alla fall, så att jag skulle åka med då och liksom hämta den. Eller inte hämta den, men jag ska åka bilen hem. Så att det skulle vi göra runt 6 någon gång. Men nu tror jag att jag måste gå ner och äta någonting för att annars kommer jag som börja må illa. Okej, så där nu så ska jag äta. Så det blir fisksoppa och 2 stycken rågbröd och så bara vatten. Okej, så nu hade jag ju tänkt att, inte vet jag skulle börja göra någonting, men vi ska få nu och hämta moppen. Och det är Singsby. Jag tänkte helt fel. Jag tänkte typ Helsingby. Så det är ju mycket längre nu än vad jag trodde. Men ja. Så vi ska få nu i alla fall. Alltså, hoppeligen behöver jag inte träffa någon. Så jag har nu bara på mig denna mjukis nu bara för att jag skiter i. Så jag har en hoppare från H&M och sådana här mjukisbyxor från Gina Tricot. Och förresten, den här jackan jag hade visat i min senaste vlogg, så det blir min tredje senaste video, ja i alla fall. Så vi ser den här från H&M, men jag tycker att den blev lite lång. Vi ser, alltså den är ganska lång, men jag tycker den är snygg. Alltså, och den är så lite typ könare och billigare fast den är längre. Men alltså, jag tror nästan att jag var till H&M, var det igår, ja. Eller jag var i stan för att se en till jacka. Ifall jag hittar någon lite kortare. Och då hittar jag den här. Och den här är ju lite kortare. Så jag känner att jag kanske
kommer vara mer bekväm i den. Och dessutom den är så här, mer figursydd. Och sådär. Ja, den är mer som så här en basic längd. Alltså det är typ fler som har den här längden. Ni ser här. Så jag tror att den är kanske lite bättre. Eller den kommer jag som våga ha. Nej, men alltså den andra kommer jag känna mig som en, alltså som i en typ, vad heter det? Sovsäck. Att jag går runt i en sovsäck. Men jag vet ändå inte. För jag, alltså den här fanns det hur många som helst kvar av. Medan den där andra så var typ helt slut. Mitt hår, what the shit. Okej, jag böt såna spännen nu. Jag var igår och köpt sådana här. Alltså det här är fan skitbra. Alltså det kostar 4 euro var. Jag har, eller som per. Jag köpt 2 stycken. Men alltså det var skitnice. Alltså verkligen på alla sätt. Men ja, nu lägger jag bara upp hålet för det är skitskitigt. Jag skulle egentligen vilja gå till duschen nu. Men jag hinner nog inte. Verkligen inte med det. Och jag ska ändå testa så här lock. Försöker göra mitt hår lockigt och sådär. Men jag tror nästan att jag kommer ta på mig den här jackan nu. Får inviga den. Nej, men jag tror att den här ändå blir bäst. För när jag liksom lägger fast den så här, så blir den ju nog lång. Men det blir inte som för lång. Alltså den ser som inte hemsk ut. Alltså den ser som ändå. Nej, men det här blir skitbra. Den kostar ändå bara 10 euro mer. 60 euro. Så ja, alltså för att jag har ingen sån så här riktigt varm vinterjacka. Och nej, alltså den här är bara shit nice. Ja, nu så ska vi helt enkelt dra. Här är hönsen som är ut. Ja, men shit, så cute. Ja, okej, så nu så ska då brorsan köpa en moped i alla fall. Då ska pappa köra iväg med den. Så att jag ska då köra hem bilen. Men jag tänkte, alltså jag har inte öppnat mitt skolfoto ännu, så jag tänkte att jag kan göra det nu. Det blev inte alls så jättebra. Alltså den där fotografen, alltså no offense, men alltså hon var inte bra. Alltså det är ju som, fotografen ska ju se till så att det ser bra ut. Det var jättemånga som hade samma problem. Alltså alla som gick till samma fotograf som jag. Alltså det var 2 fotografer som tog. Och de som for tillsammans som jag. Så hon var som bara snabbt kom hit och så du. Och sen far. Alltså hon brydde inte ens sig liksom hur någons hår såg ut. Eller liksom sådär. De bara okej. Så det var som, jag hade ju typ hår var helt fucka här. Och inte kan vi ju se det själv. För att inte det direkt så att vi kan se hur det blir och det finns ingen spegel där så att medan hon det andra så var som sådär, oj ditt hår är lite där nu så nu, ja. Så att här var ju skit. I skolfoto, eller i klassfoto är jag i mitten, men ja okej. Okay. Ja, vi tog ett då för att det var inte så jättebra. Den här, alltså den här posen är ju egentligen väldigt stel, men det var ändå så. Alltså som jag inte har håret fackat. Ni ser, eller lite. Ni ser här att håret där är lite fackat. Men det är inte alls i jämförelse vad det var på de andra bilderna. Så här närbilderna. Alltså. Helt sjukt. Alltså jag brukar ändå inte vara som petig med mina skolfoton. Alltså nians var skitbra. Och ettan i gymnasiet var. Jag minns faktiskt inte hur det var. Men det var nog ändå bra. Och alltså den här är nog. Alltså nu är ju. Nu är den ju, alltså den var ju bra ändå jämfört med de andra. Den här är ändå bra för då ser man att jag har blondare hår. Eller alltså mitt hår ser faktiskt riktigt blont ut på den här. Du kan se här, what the fuck. Medan på skolfotos så ser det typ ut som en orange boll. Ja, det var inte så smart att egentligen ta en vit skjorta. För då ser man ju. Ser ju ännu gulare ut. Om inte man har kritvitt hår, men det har inte jag. Så att jag borde ha tagit någonting svart, men naja. Jo, så att alltså, inom kort så kommer jag bli brunett. Och så är det bara. Men alltså idag blev jag lite nervös. Jag kollar på sån där när folk lagar sig brunett och sådär. Och alltså jag vill ju ha min naturliga hårfärg. Men alltså det är ju så svårt att hitta det. Och sen. Jag vill typ, färga hemma. Alltså det är inte smart. Man ska ju inte göra det. Men när jag, alltså, så är det nu bara. Alltså, jag vet inte. Jag vill bara testa. För att jag tänkte att det skulle vara lätt. Alltså det är lättare att göra från blont till brunt. Men samtidigt.
Jag kommer inte få den färgen jag vill ha. Jag vill liksom ha det här. Och inte vill jag ju färga någonting som gör att det blir sen en utväxt från det bruna. Så det är ganska jag borde gå till frissa så att det liksom blir bra. För att det är ändå som så här. Jag vet inte. Jag vet inte ens vad det här är för färg. Ja. Men jag vill som inte att det ska bli rött. Och jag vill inte heller att det ska bli grönt. Naja. Slut nu. Okej, så där nu är vi då hemma och jag och brorsan var och tog lite bilder också, eller mot hans vilja då, men så. Yeah. För jag tyckte det var lite, alltså det var ändå nice när det gärna är typ nästan samma färg. Nu ser ni ju inte, men byxorna och tröjan. Men ja, det jag hade tänkt göra då var faktiskt att jag skulle typ ha en liten sån där. Att jag använder ansiktsmask och duschar och nice och sådär, men nu har det gått så mycket tid så att jag vet inte ens om jag känner mig sugen på att göra det. För jag hade tänkt att jag skulle kunna gjort det på dagen då och sådär, så att jag vet inte om jag gör det. Vi får se. Kanske. Kanske inte. Men nu så ska jag nog i alla fall gå i duschen för att, alltså, this hair needs some duschande. Men alltså jag är som så, jag vet inte vad jag ska göra. För om jag tänker ha blont en liten stund till, alltså då måste jag ju verkligen använda silvershampoo. För ni ser ju, mitt hår är gult nu. Men det är ju för att jag vill då inte använda silvershampoo om jag ändå tänker färga det brunt om någon vecka. För att då det händer, det sliter ju bara på mitt hår ännu mer. Och jag vill ju inte att det slits mer, för det är ju extremt slitet. Så därför så också, så tvättar jag det som, så lite som möjligt. Sen speciellt nu när jag är hemma och har skola hemma, så ser ju ingen ifall mitt hår är riktigt skit. Så därför har jag lite tid att tänka. Men vi ska i skolan igen om 2 veckor. Så då så ska jag ju nästan vilja ha det brunt. Men jag vet inte om jag ska ha det vid frissa eller inte. Så jag känner typ att jag vill ju ha det typ nu. Men samtidigt så känner jag att jag kommer typ snabbt tröttna på det. Och typ vill ju ha blont igen. Jag tar nu, alltså jag har inget silvershampoo. Och ifall jag ska bara använda det typ 3 gånger. Då känns det onödigt att köpa en 15-euros bottle. Om jag typ inte någonsin ska använda det. Och sen mamma har inte heller som blont hår. Så det är som, ja. Hon behöver inte heller det, så att ingen behöver det. Jag ska helt enkelt gå i duschen nu. Det ska bli så skönt och äntligen bli lite fräsch igen. Okej, så där nu har jag då precis varit i duschen och nej, jag är inte naken. Men ja, alltså mitt hår, ni ser, soaking wet. Ja, det man ska göra är att man skulle, när det var balsam i, skulle man borsta håret. Alltså gud, alltså det bara känns som att jag har så lite hår nu. Men ni ser ju, alltså gud, det är så platt. Okej, okay, ja. Så nu så ska man då ta en t-skjorta, men det här är som, det är en långärmad, men det är som t-skjortsmaterial. Så man ska typ göra så här. Okej, okay, det här, eller jag torkar den lite så här. För det är helt, gud, jag kommer behöva typ 2 stycken. Okej, sådär. Nu ska jag bara torka det då så här ett tag och sen så ska jag plampa det. Jag vet inte ens, alltså lägga upp det någonting och ha det typ en timme eller något sånt där. Men sen så tror jag att jag faktiskt typ sätter mig och redigerar lite. Eftersom att jag ska ändå ha det henne i håret. Så då kan jag lika gärna redigera samtidigt. Okej, sådär. Nu håller jag på och plampar my hair. Jag lägger ihop den och så henne, jag vet inte, hoppas det nu blir bra. Okej, så där, nu har jag då också käkat mat. Okej, nu är det jättedåligt ljus här. Men jo, jag har, alltså jag ser ut som typ en kock. Eller typ har ish en kock med sig på mig. Nej, ja. Jag har ätit då köttbullar och makaroner. Det var shit nice. Ändå. Förvånansvärt mycket. Så nu först så ska jag nog läsa en artikel som vi skulle ha till engelska. Och sen efter det så ska jag bara börja redigera på liksom den här Halloween-sminkningen som jag lagade igår. För den ska upp på fredag. Så medan jag gör allt så har jag det här ännu kvar.
Och sen så efter jag är klar med det så hoppeligen har det torkat. Alltså jag vet inte riktigt hur det här kommer bli av eller vad som kommer, ifall det ens blir någonting av det hela, men vi får nu se. Det är roligt att testa. Alltså det roliga är ju att jag gör sån här typ hela tiden, sån här random shit med mitt hår. Har gjort det hela tiden, jag har haft ägg och kokosolja och allt sånt. Så min familj tycker inte ens att det är liksom konstigt när jag kommer ner så innan. Liksom pappa märker inte, typ. Alltså jag läser den här nu just. Och alltså den är skitkonstig. Alltså som, men bara se på det här. Det här är liksom engelska. Alltså nej, det här var jättekonstigt. Men nu har jag i alla fall läst den klart. Jag hoppas det var bra igen. I don't helt know. Okej, så där nu har jag just redigerat klart. Klockan är 22.02. Ja, nu håller det på att ladda. Men alltså, nu har jag haft den här typ 3 timmar. Och jag känner ju att det fortfarande är blött. Men jag tänker ta av det ändå. För att det kommer ju inte bli torrare. Jaha. Ja, alltså det är ju blött ännu. Men det är ju definitivt lockigare, men alltså jag vet inte. I don't really know about this. Det är ju också som så att jag vet inte att om typ alla gör så här så blir det automatiskt lockigt. Men sen också så är mitt hår jättedamaged. Ifall jag skulle ha haft mitt naturliga hår och inte liksom ha färgat det och så där, så tror jag att jag skulle få ett lite annorlunda resultat. För då fick jag hela tiden lockigt hår för. Men det är så konstigt för det är ännu typ blont här. Och jag har inte använt silver shampoo på skitlänge. Men man ser ju också att det är mycket gult. Men nu så ska jag typ hålla en YouTube-video. Och sen ska jag städa. Alltså gud, jag städar i typ varje vlogg. Men nu har jag bestämt mig att det ska inte bli det här när det är 2 veckor, massa skit överallt, utan nu ska jag småstäda hela tiden. Och igår så filmade jag den där Halloween-videon då, så att det blev lite stökigt. Alltså det är som bara lite kläder här. Ja, och där är det så. Alltså det ser typ värre ut än vad det är. Alltså det kommer ju ta max 15 minuter och städa uppe. Men, så vi städar nu då. Okej, så där nu har jag duschat klart och bara chillat en liten stund. Men jag var som sådär att jag är nog för trött nu för att redigera en till video. För det kommer ändå ta typ 3 timmar, 2 timmar. Ja, PH börjar ändå nu snart så att jag vill se på det och sådär. Men alltså se! Det är ju på riktigt ganska lockigt. Alltså what the fuck, vänta, jag ska gå in till vässan. Alltså se nu mitt hår. Alltså det har ju ändå blivit ganska lockigt nu. Alltså för det är liksom, om jag ska borsta igenom det så skulle det ju bli så sådär rakt och puffigt som en pudel. Men alltså det är som, what the shit. För alla har alltid tänkt att jag har platt hår. Och sen så har det alltid varit som sådär spretigt. Alltså det står ut och allt ser jättetorrt ut. Men alltså det är bara att jag har lockigt hår typ. För att jag har som ändå förstått det. För att liksom, för varje gång det har liksom regnat och varit fuktigt i luften så har mitt hår blivit lockigt och liksom blivit bra och inte som sådär frissigt då. Eller speciellt mitt som är sådär inte lockigt och inte platt. Det är som mitt emellan. Så speciellt där så behöver det extremt mycket fukt. Vilket jag vet inte hur jag ska göra, för att hälften av
de här produkterna i världen är bara fake och gör bara att allt blir sämre, så att jag vågar typ inte lita på något. Men ja, så att nu så ska jag se på PH, det börjar om bara någon minut. Men jag känner mig lite sugen på att äta någonting. Men jag vet inte vad, alltså jag skulle typ vilja ha frukt eller något. Alltså, what the shit. Och liksom, allt är så mycket lättare att liksom dra igenom och sådär. Jo, men alltså jag vet inte i den här processen ifall den är så bra. För att borsta håret i duschen, det får ju som, eller som man ska ju inte borsta håret när det är blött. Ja, just det. Jag hade ju tänkt att jag skulle typ äta popcorn eller något. Men jag är typ inte sugen på det. Alltså det är så konstigt, för på senaste tiden så typ tycker jag inte ens om liksom chips, godis och sånt där. Alltså jag typ äter bara frukt eller morot här. Det är jättekonstigt. Jag tänkte också vlogga imorgon, för att alltså ni verkar verkligen uppskatta mina vloggar, vilket gör mig skitglad. Ni gillar som bara mina hemmavloggar, vilket är skit. Nice att ni gör. Det var till och med en som ville att jag skulle uppdatera varje dag. Så det var jättekul att höra. Men ja, jag försöker att uppdatera typ varannan dag. Okej, nu ska jag sluta babbla. Så hoppas verkligen ni gillar den här vloggen. Och glöm inte att prenumerera och lägga på notiser. Så ni ser när jag uppdaterar. Men oftast är det då varannan dag. Så ja. Men hoppas verkligen ni gillar den här videon, så syns vi i nästa video.